morgon, välkommen till dagens vlogg. Idag så är det fler bakom här 20:10. Jag börjar klart 10 så jag måste åka nu. Men vi har prov första lektionen. Då behöver man inte direkt om böcker. Så jag kan man gå direkt. Jag glömde börja 8:30 på måndag. Eller på fredagar. Men jag hade företagsekonomi prov i onsdags. Så vi fick ledigt den första lektionen nu. För man liksom, alltså finaste Sjörsjö. Man tycker att vi ska vila lite efter att vi haft ett stort prov. Så att bästa vaten från 8 och drog med 8:30 och ja, riktigt behövligt och väldigt skönt. Det var inte jättetrött när jag åkte i morse, var lite pensig. Men nu så är jag på väg till skolan och idag så är jag faktiskt dress down day, för på min skola så har vi mycket, inte mycket, men liksom haft dress up day. Så ska man vara såhär, vara vardaglig med en twist, kanske en skjorta eller ni förstår, lite finare, kanske såhär kjol eller vad som helst. Idag så har vi tydligen dress down day, så jag har på mina såhär yogabyxorna från Gina, den 300 spänn som alla har. En hållustig kofta och fotbollstofflor, alltså bästa jag. Och såhär två par helt olika färgade, såhär randiga strumpor. Svinnice. Jag tror Amund skulle ha morgonlopp på sig idag, så att jag I'm stoked alltså, så jag kommer gå ut och mysa lite bara. Så jag först spanska prov, sen har vi lunch, sen har vi matteprov, sen så har vi engelska och sen slutar vi. Sen är det helg och sen får jag bara vila och kolla kapp med serier och oh, så nu är jag hemma på Ica och kollar på den kolan, alltså det är den sjukaste jag sett. Kolla vad liten. Pequeño. Emma, gick spanska provet? Dåligt. Blir den sån här eller? Ja, vad sitter du i matteprovet? Tryck in klar. Okej, jag får gissa på dig då, vilken du hade valt av alla de här. Mm. Min tröv. Inte? Nej. Men du gillar ju min choklad. Inte glass. Men va? Makalös lakrits då? Fy fan. Inte? Kakdel. Vad jag hade valt min tröv. All the fucking way. Jag märker att mina otroligt fina stora. Dress down day life. Men den här hade du i alla fall valt, eller hur? Alla dagar i veckan. Ska man köpa en? Det är fredag. We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the match, play it loud. Och så får ni bara pennan så att de inte räknar med. Fan, min fucking hell! The moose! The moose is the... Ej, alltså, vad vann jag nu? Tackar. Idag är alltså dress down day och Amund tungde pretty fucking serious. Jag är så van. Ska jag lätta av mig när jag provar alltså. Vad är han blickar dig alltså, kolla. Vad tycker du om hans outfit? Fan, jag blir inte så. Jag vill vatten på älgjäveln. Vad tycker dina föräldrar om ditt clownval? Eller säger ditt klädval? Ja, jag vet inte fan, de vet inte ens. Om de bara visste. Tack. Jag blir skjuten. Jag har gått. De har specialerbjudande. 4, 5, 6. Man har fattat. Fattar det för räkning. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vad gillar älgar att äta då? Ja, det blir ett äpple i alla fall. För älgar älskar äpplen. Sen blir det macka. Men den här är ju möglat. Är det din pappas? Ja, fan. Vad heter din pappa här det? Va? Ja, det är din pappas. Varför är din pappa här det? Han är sjuk huvudet. Vad vill du ha? En macka. Mm. Och sen ett äpple. Hur måste använda handen? Va? Varje match. Varje Sverige match. Jag vet inte hur mycket det här är.
Det ska vara 22. Chilla, det är hans Halloween-dräkt. Jag hade det inte. Nej, men hallå, jag är för fort. Nej, jag menar alltså Anna. Du vet Amund? Ja. Vet du vem jag menar? Ja, just det. Han ska gå med klass. Mm. Vet du vad han hade på sig då? För då var det dress down day. Skoldatten man sa riktigt nedklädd. Nej, jag vet inte. Älgdräkten. Han hade en... Han Moose Nation-dräkten. Han är underbart! Han är grym! Det är hans pappas. Jag filmade den här på sig. Jag visar dig sen. Och det är ju jättefint ju. Det är ju, han är ju finklädd då. Nu är det mat. Och jag har sovit. Så jag har lite trött röst. Men nu har jag en tacos. Gott. Hej. Hallon. Tack. Vad gott det laget. Tack för det. Alltså, jag är så glad att mitt lag har sålt nybörd. Jag vill sälja strumpor för det här. No. Just fucking no. Oh, ja. Och nej, jag ska inte träna i fotboll för det. Jag brukar bara ha dem liksom, från dörren till bilen, från bilen till hallen. Och så byter man om till andra skor. Kärlek. Åh, fucking jävla kallt där. Så, nu är jag på träningen och ska ta lite ansiktsmask. Mål för helgen. Börja på S. Och sluta på Ova. Alltså, fucking hell. Vad trött jag är. Jag sa det till min tränare så här. Han tränar. Han bara, vadå du går i skolan? Så här, jag var sten, så jag fattar ingenting. Jag skulle få mycket problem. Alltså. Ja, jag ska bara ta ansiktsmask. Oj. Den här jag köpte den. Vänta, jag ser inte hur jag filmar för något. Den här. Jag köpte den på apoteket för typ en hundring. Från Formula 10.0.6. Pores Be Pure. Skin Clarifying Mud Mask. Strawberry and Gel. Och där är andra gången jag använder den här. Man ska äta 300 veckan så att jag har den första gången i måndags. Så det blir bra. Det är härligt. Efter det ska jag duscha. Men alltså, jag gick lite hår på fredagar. Jag har match imorgon. Så då ska jag tvätta idag för att liksom, få klicka efter matchen. Det är inte så rimligt. Så jag tvättar det efter mig. Matchen imorgon! Det som har följt mig ett tag. Alltså då menar inte jag alla 4 år att ni har haft min YouTube-kanal. Utan det kan inte bara vara sen i somras eller sen förra på höstlovet eller något. Ni vet om att jag inte är en sån som såhär brukar ligga hemma på helgerna. Men det har verkligen blivit så nu. Alltså jag har liksom ingen ork kvar. För det blir så trött. Alltså när jag tänker på helg och tänker liksom inte längre på åh oh, vad djupt och kul typ kompisar. Jag gick liksom på att sova. Och ska jag plugga också. Det är stora på måndag, jag har inte fattat någonting på oss. Det är så jävla mycket och det är så svårt och allt. Den här masken sticks lite. I nyllet. Jag köpte även en ny bruten sol tidigare efter den här. Det är Diakos, apotekets egna. Där fick jag en julklapp. Och jag liksom använde den sen i julen, liksom, inte exakt den är väldigt rik, så jag hade inte så här mycket kvar. Jag hade lätt kunnat använda den till så här julen liksom. Men sen hade jag fått fett mycket finnar av det, så jag köpte den här istället. Den kostade 89, den kostade 119. Men det finns en sån här, fast en ny version, fast det finns, alltså det är en annan förpackning. Men köpte den, det här är helt, alltså det här är vårt eget egna och drövare som Ako. Varför jag vill testa och se, för den här är så jävla bra. Men jag fick sånt fingrar av för att ja, den är väl för gammal eller något. Men den är så fucking bra. Och så man blir såhär brun direkt. Eller såhär, man måste på den på natten och så somnar man och så vaknar man och så är jättebrun. Men sån här, så man ser typ inte så mycket skillnad. Jag testade den en gång. Men det är så som man bygger upp liksom. Så ser jag använder bara, man får nästa borsta mot av. Skattepjå! Så, nu ska jag hämta det här taket, det blir 4 minuter kvart. Sen duscha. Sen sova. Alltså det kommer inte bli roligare än så här. Så därför, alltså imorgon med en ny vlogg. Inte för att jag tror att morgonen kommer vara skithändelsig. För jag ska jobba på RF-mässan. 13-16, och sen har jag match i fucking Nynäshamn på kvällen. Och sen så är det sova, så att ja, vi får se. Är det klart på dagens fråga? Jag fick faktiskt en förfrågan om att börja dagens fråga.
Problemet är att jag har två stycken frågor, så därför kommer jag inte kunna göra det varje gång, men jag kan göra det i alla fall. Fan, nu vill jag inte fråga. Jag har på mobilen, vänta, jag kommer snart. Det första är det många som påpekar att jag pratar väldigt otydligt. Skriskigt, men det låter som att jag låter full när jag pratar. Och det, alltså, det är bara så jag är. Alltså, om något som stör er jättemycket, då måste jag tyvärr vara öppen med. För att, alltså, det kommer inte... Jag försöker tänka på det, jag försöker prata lugnare och så artikulera mer. Men det är ingen tänker på i varje klipp, ni förstår. Så att om det stör jättemycket så är det bara att prenumerera, det är gratis, det går fort. Elin Eriksson undrar om jag spelar kant på handbollen, och ja, det gör jag. Jag tror att det står i min beskrivning. Kom ihåg och kolla där, först en fråga frågor. Elin Eriksson skrev också på en annan video. Vänta. Pausa jag alltså. Under min Q&A skrev hon: hej, jag har börjat kolla på dina videor och tycker att du verkar som en så himla mysig tjej. Var bor du och med vilka bor du med? Har du några djur och fritidsintressen? Om man går upp och kollar min beskrivning då, eller så, ja, i min beskrivning, så står det så här: hej, jag hoppas du tyckte om den här videon och att du har en fortsatt bra dag. Tack för att du kollat på mina videos och stöttat mig. Och så står min Instagram, min hunds Instagram, min Snapchat och min Ask. Sen står det: vanliga frågor och en kolon. Ålder, 16, jag är född 22 år 2000. Bor Stockholm, då har du fått svar på din fråga, Elin. Jag bor i södra Stockholm med min familj. Utbildning, jag läser ekonomi i första ring, familj. Bor med mina föräldrar, min hund och mina två yngre syskon. Har du husdjur? Jag är hund, importerad affenpinscher som heter Tarzan. Hur lång är du? 1,76 cm. Tjänar du pengar på YouTube? Ja, men inga stora summor. Vilken position spelar du på handbollen? Jag spelar vänsterkant. Jag kör moppbil i märket T-King, det är ingen vanlig bil. Jag filmar min mobil och redigerar med iMovie på mobilen. Jag håller på att spara pengar till en bra kamera att filma med sen. Håll ut. Och sen står det lite om mitt outro och intro, att det gjort om en följare till mig. Såhär, vad frågar du efter? Var bor du? Ja, det står beskrivningen. Vilka bor du med? Står också beskrivningen. Har du någon jul? Står också beskrivningen. Och fritidsintressen, jag spelar handboll och håller på med YouTube. Det är typ mina intressen. Jag menar absolut inte att låta otrevlig. Jag är jätteglad för att du kollat på min video. Så jag uppskattar verkligen din kommentar. Och att du kallar för en himla mysig tjej. Tack så mycket. Men snälla, alltså det tar så mycket tid för mig. Och sen att jag nu ska svara på din kommentar och skriva: hej, jag bor i södra Stockholm med min mamma, pappa, lillebror och lilla syster. Och hon heter Tarzan. Det är en affenpinscher. Och jag gillar att spela handboll. Och hur många videos. Förstår du? Okej, men jag inte hade någon beskrivning. Och det bara stod så här: videon uppladd den 5 december. Alltså typ så. Men nu står det verkligen svar på era frågor. Förlåt mig, jag verkar otrevlig. Jag vill bara såhär. Här lägger man typ och skriver en beskrivning. Så kan man inte ens. Liksom. Men ja, det var allt för dagens video. Och dessa frågor. Om ni har några följande frågor till en kommande dagens fråga. Så bara kommentera den igen. Vad ska jag svara på nästa vlogg. Hoppas om dagens video ses nästa. Hejdå.